Idag så ska jag träffa min bästa vän som också är min frisör, Bobby. Han ska ge mig en helt ny look. Så att det blonda ska bort, ja, och någonting nytt ska fram. Och hur var det kommer att bli, eller hur det kommer att se ut, får ni strax se. Rött. Du vill inte ha röd röd, nej, med koppar röd. Precis. Jag tänkte att jag ska försöka få... Men de här är snygga. De här är snygga. Mm. Jag kommer att köra en blandning av dem och även lite brunröd i den. Mm. Att inte ens ska bli för blassig. Mm. Supernöjd. Verkligen. Bobby gjort ett fantastiskt jobb. Vad tycks? Ja, jag måste säga att jag är själv jävligt nöjd med det här. Men, som sagt, jag älskar blondiner. Och hade inte Linda tjatat på mig så hade inte jag gjort det här rött. Så det är bra envis vilja ibland, Linda. Ja. Du ångrar inte, eller hur? Nej, nej, absolut inte. Jag tycker det är skitsnyggt. Men som sagt, vi var ju tvungna att göra det ett par gånger för att det skulle sätta bra. Mm. Men nu är fantastiskt och jag är supernöjd.